Allihopa kommentera låtförslag för att det hade väl varit lite trevligt. Som jag kan liksom göra en cover på. För vissa vill det. De bara, kan jag cover? Och jag bara, okej. Inte för att jag är bra på att sjunga, men okej, tack. Jag har min gitarr här. Den är ostämd och den har bara 2 strängar. Den ska ha 6 och den är ostämd. Så att man kan inte räkna den som en riktig gitarr egentligen. Men jag kan köra Flickan i Havanna på den. Och det är jag nöjd över. Det är den enda låten jag kan spela. Den är helt ostämd, kolla. Nu kommer jag ha låtförslag. Jag kommer inte kunna spela låten. I så fall måste jag träna typ 1 år innan jag fattat mig på den. Eller typ såhär 1 timme kanske. 2 timmar max. Sen kan jag spela låten. Nej men, kommentera låtförslag för att då är ni bäst och då kan jag liksom, jag cover som vissa av er vill. Så. Om någon i min klass säger detta så ska ni veta att ni inte får mila mig. För då blir jag förbannad. Om det finns snö kvar till imorgon som jag inte hoppas att det finns, för då kommer jag bli milad. Typ 100 gånger. Okej, det är bra. Hejdå, hoppas ni kommenterar. Ja, helst en sån låt som är känd. Så att man liksom kan sjunga den så att och som passar till min röst. Ni har ju hört min röst. Ja, det är jättegulligt som kommenterar. Och ja, så ni vet hur min röst låter. Då kan ni liksom, vet du bara, passar den hennes röst? Ja, kanske okej. Vi kommenterar den. Okej. Hejdå. Ni kan faktiskt kommentera vilken låt som helst. För jag kan ha olika röster. Jag kan ha gammaldags och allting. Så fråga mina vänner. Okej, hejdå. Ni är bäst.